Jag hoppas vi har sett filmen Best film on Newtons third law ever by Veritasium. Som du hör, det är den bästa filmen som finns om Newtons tredje lag. Så titta på den först innan vi gör det här, tänker jag. Och då har vi fått se lite hur Newtons tredje lag är, och då har vi sett alla tre lagar. Det betyder inte att vi kan dem än, utan det är nu övningen till dem kommer att sätta oss på prov. I synnerhet när vi har sett dem. Så efter vi har sett den filmen, då är det rimligt att börja tala om det här. Nu ska vi tala om tyngdkraft och normalkraft. Och tyngdkraften, det är det vi kallar gravitation ibland. Så här, finns det gravitationskraft på oss. Och tyngdkraften är den kraften som vi upplever som gravitationskraften på oss. Så tänkte exemplifiera någonting. Om vi tar den här miniräknaren här. Så ska vi försöka göra en kraftanalys på den miniräknaren. Ska vi se vad det är som händer med den. Då ritar jag en bild av miniräknaren. Här är bordets yta då. Brukar man ibland sträcka det under här så att man ser att det är en yta under, så gör vi så där. Tyngdpunkten ligger i mitten på den. Man brukar dra många av krafterna därifrån. Och från den så verkar en tyngdkraft rakt ner så här. Den kan vi kalla F och så G. Då vet vi att det har med tyngdaccelerationen att göra när man skriver ett lilla G här. Så det kan vara väldigt fiffigt. Men vi vet ju att den här miniräknaren accelererar ju inte nu relativt bordet. Utan om vi bara tittar jämför miniräknaren med bordet så är ju den still. Sker ju ingen acceleration här. Och det betyder ju att då kan inte det här vara den enda kraften som finns. För då måste ju resultanten av krafterna vara noll. Det säger Newtons första lag. Så då måste det finnas en till kraft som har motsatt riktning på den här. Eller minst en kraft. Kanske finns två olika. Men den kraften skriver vi upp så där. Och den kallar vi normalkraft. Och den skriver vi Fn. Och anledningen till att det är normalkraft är för att den har en vinkel från ytan här då som är 90 grader. Och det brukar man kalla normalen till. Nu ser det ut som att man kanske ritar den lite kortare så, men det var inte meningen. Den ska vara lika lång som den då. Så vi säger att storleken av normalkraften ska vara lika med storleken av tyngdkraften. Och anledningen till att det här gäller, det kan vi antingen titta på Newtons första. Och Newtons första lag säger att om ett objekt rör sig med konstant hastighet eller står still så måste de resulterande krafterna vara noll. Vi kan också titta på Newtons andra. Då skriver vi sådär. Newtons andra säger ju att Fres är ju lika med m gånger a. Och om vi vet att accelerationen är noll, eftersom den här är still, och då måste ju resultanten vara noll. För miniräknaren har ju en massa, kanske 100 gram. Och 100 gram gånger noll blir ju noll, så då måste ju resultanten vara noll också. Kan vi se på Newtons andra lag här. Så man kan använda olika sätt för att förstå att de här måste vara lika då, om det här är de enda krafterna som finns. Men hur kan vi uttrycka den här tyngdkraften då? Jo, säger den att tyngdkraften, den är lika med massan gånger tyngdaccelerationen. Och där är tyngdaccelerationen på jorden då. Befinner vi oss på andra himlakroppar som månen eller Mars så kommer den här inte vara lika stor som den är här. Kanske kommer vara mindre eller större beroende på hur stor den planeten är. Eller den himlakroppen är. Så det här är tyngdkraften. Notera nu att det här påminner väldigt mycket om Newtons andra lag, att man tänker m gånger a. Men vi får absolut inte använda Newtons andra lag för att tänka oss den här kraften. Utan det här är tyngdkraften, och om det här hade varit den enda kraften, eller summan av alla krafter, fått ut detta, då hade vi kunnat tänka Newtons andra lag. För Newtons andra lag gäller bara på resulterande krafter. Ingen annan kraft. Den gäller om och endast om den här kraften är det resulterande. Så det här är tyngdkraften i alla fall. Det är massan gånger tyngdaccelerationen. Och då vet vi ju genast, då vet vi hur stor den är, va? Då vet vi att normalkraften, den kraften som är riktad uppåt, och det är ju kraften från bordet. Och det känner vi ju faktiskt. Om jag lägger min hand eller lägger min arm här på bordet, så känner jag att bordet knuffar på min arm. Jag känner en kraft från bordet under här. Och det går ju att förklara eftersom jag vet att det finns en tyngdkraft som drar mig neråt mot jorden. Men jag vet ju samtidigt att min arm är still. Min arm accelererar ju inte genom bordet, utan den hålls ju kvar av bordet. Så då måste det finnas en kraft uppåt.      װ     װ     װ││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 
Och den kallar vi normalkraft då. Ett exempel på när man skulle kunna räkna med normalkraft kan bli om vi kan titta på en lampa eller någonting som hänger. Så. Jag ska rita ett tak här. Och analysen kan gå som följande. Vi har ett snöre som hänger här. Och i det snöret så sitter en lampa. För enkelhetens skull ska jag bara rita det som en sfär här. Vi behöver inte krångla till den. Eller jo, det är faktiskt ganska roligt att rita lampor. Så är det. Så lyser den så fiffigt här. Jättefin. Men då tittar vi bara på tyngdpunkten av den lampan. Och den ligger väl någonstans där i mitten. Kan vi ta med bordet här också? Att jag känner för det. Kolla här. Mästare. Här nere har vi bordet. Men så har vi en lampa som lyser ner på ett bord. Och om vi tittar på den här lampan nu så ser vi att den accelererar ju inte. Utan den är ju still. Va? Så då måste ju tyngdkraften på den lampan ha en kraft neråt. Som är lampans massa gånger tyngdaccelerationen. Var samma sak som normalkraften som är uppåt. Som är då minus mg. För den har ju riktning åt motsatt håll. För vet du hur stor mg är, då vet vi hur stor normalkraften är. Så om vi vet hur mycket lampan väger och vi vet vad tyngdaccelerationen är, då vet vi vad normalkraften från snöret blir då. Och det här exemplifierar ju också då Newtons tredje lag. Att en kraft är lika med en motkraft då. Och det måste vara lika stora i det här fallet. Eftersom det är så. Att krafterna är samma. Men ännu mer intressant så tittar vi på jorden som planet. För det är ju faktiskt planeten jorden som orsakar den här tyngdkraften på den. Och här är det faktiskt bättre om den utan tredje lag. Jag tror faktiskt det är fel här, jag citerar det nu. Men det gör ingenting, det är fel i det. Tror jag i alla fall. Ja, det är svårt. Men vi tittar på planeten här så vi gör en lite större bild. Kan vi tänka oss att här har vi jorden så. Och någonstans där hänger det en lampa så. Nu hänger den inte så långt ut så det är dåligt skalenligt här. Men för att visa principen bara. Så har vi ju en kraft, jag flyttar den utåt hitåt, neråt. Och här har vi mitten på jorden, då har vi en kraft uppåt. Här illustrerar vi Newtons tredje lag. Och det är för att lampan drar i jorden lika mycket som jorden drar i lampan. Då kan man ju undra sig, varför flyttar sig då inte jorden mot lampan? Ja, på ett sätt så gör den det lite grann, men jorden har så mycket mer massa så den har mycket större tröghet. Så man måste väga in tröghet i de här beräkningarna också. Nu syftar jag inte på tröghet i termer av intelligens utan en fysikalisk princip som är tröghet. Den kallas på engelska, kallas den inertia. På engelska. Och det är förmågan av föremål med massa att motstå förflyttning helt enkelt. Och ju större massa de har, ju större tröghet har objekt. Och jorden har en väldigt stor tröghet, därför kommer den utsätts för en lika stor kraft som lampan utsätts för det säger Newtons tredje lag. Men samtidigt är det mycket svårare att flytta ett föremål som har stor massa. Så det förklarar tröghet. Hur kan vi då använda normalkraften? Ja, normalkraften kommer ju lite som kommer ofta som ett resultat av att antingen krafterna är noll eller att saken inte går igenom bord eller någonting så. Så normalkraft är egentligen bara en motkraft som man brukar tillämpa på situationer när vi har typ en miniräknare ligger på bordet. Vi vet att miniräknaren inte faller igenom bordet. Alltså måste bordet putta miniräknaren uppåt. Så. Ja, och det var väl det jag ville säga om normalkrafter och tyngdkrafter. Så jag tänkte väl visa ett räkneexempel också. Så, nu ska jag räkna uppgift 429. Ska jag bara spela fast mobilen här också. Och då ser vi här. En hisskabel kan bära en tyngd av 20 000 newton, säger de. Uppgift 429 finns på sidan 111 i boken. Hissen och dess passagerare väger maximalt 1000 kilo. Vilken är den maximala acceleration uppåt som hissen kan ha utan att kameran går av? Då kan vi tänka här då. Vi har en hiss och så har vi en kabel upp dit. Så du vet att tyngdkraften här, Fg, den är lika med 1000 gånger
9,82. För den är m gånger g. Och då har jag räknat ut det här redan. Så fick vi det som 1000 gånger 9,82. Den är 9820. Det behövde jag ju faktiskt inte ens slå in. Det är lite skämmigt. Kom på nu. Men det gör ingenting. Och vi vet att den här hisskabeln, den klarar av kraft max är 20 000. Nu använder vi, nu kan man tänka att vi använder 9820 newton av det, vad den maximalt vad den klarar av. Så då kan vi tänka att vi har ju bara skillnaden mellan de här två kvar att kunna utnyttja innan den här går sönder. För den här måste ju klara av dels tyngdkraften på den, men också dels kraften vi får av att vi accelererar den uppåt. Den här accelerationen kan vi tänka sker hela tiden, och det är på grund av jordens massa. Och så ska vi lägga till en acceleration också. Så att den här linan kommer ju dra den här hissen uppåt, men den kommer utsättas för en motkraft lika stor neråt då, beroende på hur snabbt vi accelererar hissen här då. Och den kraften kommer ju bero på hur mycket den här väger och vilken acceleration vi har. Så här mycket newton har vi kvar då. Vi tar 20 000 minus 9820. Det är lika med, ska vi se, jag slog in det här förut. Här, 10 180 newton. Det är så mycket vi har kvar att röra oss med. Och då kan vi tänka att den här skillnaden i kraft, det här måste ju vara den resulterande kraften då. Så då vet vi att F-res är lika med 10 180, som är lika med 1000 gånger accelerationen. Men vi vill ju inte veta vad 1000 accelerationen är, utan vi vill bara veta vad accelerationen är. Så måste accelerationen vara lika med 10 180 genom 1000. Som är lika med, ja, ska vi se, 1, 2, 3, 10,18. Så svar. Vi kan göra det med 10,18 meter per sekund kvadrat. Men hur många värdesiffror har vi? Ja, vi har 1 eller 2. Så då svarar vi med 1 eller 2. Då skriver vi det här som 10 sekund kvadrat. Så mycket klarar av att accelerera hissen uppåt innan kabeln utsätts för 20 000 newton. För den måste ju alltid utsättas för den här biten. Så då har vi bara så här mycket kvar att röra oss med. Och det säger vilken resulterande acceleration vi kan ha. Och nu kan det vara faktiskt vara fiffigt att tänka newtons andra lag som F-res lika med M gånger A-res. Den resulterande accelerationen är ju den accelerationen vi har uppåt. Så vi funderar på vad den där ska vara. Resulterande accelerationen.